fantastiska män som vet hur man angör en brygga. Ni som med solverkad hand håller skotet i spänn. Ni starka, ni tysta, ni lugna, ni trygga som vet hur man spritsar ett tåg som finner er kurs genom natten. Ni som för båten i hamn över svallande våg. Ni män som vet fantastiska män som haven bebo och bebygga. Finns någon skönare konst här i livet än den? Att angöra rätten brygga. Åh, laj, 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 laj. Finns någon